var det dags för ännu ett chili-test. Och idag ska jag testa Billy Goat. Det är den plantan som jag har bakom mig här. Ja, den har gett mig ganska så många frukter. Jag har haft den i någon maträtt tidigare. Men jag har inte testat en stor bit färsk. Så det ska bli spännande. Doftar lite habanero-aktigt. Lite tjockare väggar än habanero. Lite paprika. Lite mer lik en paprika på något sätt. Inte lika mycket membran som habanero. Ja. Får se hur den smakar. Ganska söt, känner man direkt. Riktigt god. Som en söt paprika med sting. Riktigt god. Inte alls det här habanero parfymerade smaken. Men den är riktigt stark. Den bränner ganska duktigt. Mer lik som en paprika. Den här härliga snackspaprika på något sätt. Men en duktig bränna efteråt. Tror den skulle vara ungefär 300 000 Scoville. Bränner duktigt. Kan inte låta bli. Ja, den här rekommenderar jag. Ni som har lite svårt för just parfymerade smaker från habanero eller de starkare varianterna. Den här är en god att ha i matlagning. Just mycket fruktkött i. Inte så jättemycket membran, men då. Har gett mig väldigt mycket frukt. Vi har använt ett tiotal redan i maten. God att ha färskhackad. Bara strö på maten. Tacos, vad som helst. Ah, bränner duktigt i örat. Det är starkt att odla den här. Det brinner i munnen, men kan inte låta bli den. Det var allt för den här gången. Tack så mycket.